God morgon internet! En sak idag ska utforska en eh, ny gammal affärsmodell. Det här är så roligt. Det handlar alltså om webbläsaren och företaget Brave som eh, ska försöka se till att vi får betalt för vår uppmärksamhet. <laughs> och om, om det känns bekant så eh, var du förmodligen med där någon gång i mitt, nej, slutet på 90-talet. När det fanns en massa olika tjänster som, som hade det här löftet. Om du till exempel tittade på två reklamfilmer om dagen så fick du gratis mobilsurf. Och, eh, det var en grej det här med att man tyckte att, att liksom din uppmärksamhet ska belönas på olika sätt. Och så försökte man bygga affärsmodeller runt det som i botten alltid handlar om annonsintäkter egentligen. Och nu har alltså Brave, då, de har sedan 2015 haft en, en webbläsare som bygger på Chromium. Men där man då har sorterat bort alla annonser, man har gjort allt man kan för att öka din personliga integritet och skära bort all personlig data och sånt som skickas tillbaka. Ehm, tror det är ett ett år tillbaka så har det funnits en iPhone och en Android-app också som då kallas för The adfree Free Browser. Men nu är det då dags att ta nästa steg i den här resan för Brave. Och det är helt enkelt att man, att man, adderar, man adderar annonser. Och, och väljer du då opta in och titta på de här annonserna, den här marknadsföringen, så får 70% av intäkterna gå tillbaka till dig. De behåller 30%, du får 70%. Och de 70% kan du sen göra lite olika saker med. Tanken är väl att mycket ska gå tillbaka till sajtägarna. Så att du ska välja att donera det till de sajter som du tittar på. Lite grann flatter-modellen, om ni kommer ihåg den. Um, men du kan också potentiellt då komma och plocka ut dem. här. Än så länge så är den, en, den fastnar pengarna där, för det är en egen cryptocurrency man använder som heter BAT, som jag tror står för Brave Attention Tokens. Um, så att det snurrar liksom runt i ett internt system idag. Men poängen är naturligtvis så småningom att du ska kunna växla ut det här om du vill. Um. Det här är ju spännande. Va? Eh, det är spännande framförallt för att det känns som att man försöker uppnå en win-win-win-win. Eh, fyra stycken vinnare här och jag ska, jag ska börja med att säga att jag tror att det är ganska långt bort att man kommer att lyckas. Men jag gillar ju nya spännande affärsmodeller och jag gillar framförallt win-win-win-win. Och det är ju fyra vinnare här. Va? Det ena, det är ju naturligtvis de själva. Brave. De, de får ju betalt för att tillverka den här browsern då. De behåller ju 30 av detta. Eh, men användarna, betraktas ju också som vinnare. Dels för att de får ersättning tillbaka för sin uppmärksamhet, men också då för att de får mer integritet. Alltså de, Brave lovar att skydda dem. Va? Och i och med att man inte heller in annonserna i de browserplatserna där de gamla annonserna låg, utan man visar dem i separata fönster, så alltså kan man gå förbi alla de traditionella annonsleverans teknikerna, vilket gör att man bibehåller integriteten och, och så där. Och det ska ju då vara någonting som annonsörerna går igång på. Alltså, eh, dels att man att man är helt på det klara här med EUs data lagstiftning och eh, GDPR och så vidare. För att man, man bygger liksom in det här i sin egen lilla silo där man har full kontroll över läget. Men annonsörerna ska väl också gilla att du verkligen har fokus på annonserna när, när det är de som visas i sina egna fönster och så vidare. Och, och sen så hoppas man då att publicisterna ska vara den fjärde vinnaren i detta för att de ska få ersättning tillbaka då för att eh, folk använder deras sajter. Och, och som sagt, jag vet inte om detta kommer att lyckas. Det är många osäkra element här, alltifrån liksom Bat, som Cryptocurrency, och hur den kommer att fungera till att, att, att få en användarbas på detta. Jag tror man har någonstans runt 5-6 miljoner användare av sin browser idag, eh, fast man har varit igång sedan 2015. Och, och då ska det liksom, som genom någon slags magi här nu då, så ska de ta en ordentlig marknadsposition. vilket är en att Det är många, många osäkerheter i detta. Men jag gillar att man provar. Så att, äh, gå in och kolla på Brave. Du kanske till och med ska ta den här webbläsaren på en testkörning och se om det är någonting för dig. Äh, och på tal om affärsmodeller, jag blev så glad för att igår fick jag ett meddelande från Sölve Dahlgren som driver sajten Boktugg, äh, som handlar om böcker naturligtvis. Och Han har tidigare haft en liten betalvägg och så har vi haft lite resonemang, han och jag och ett gäng till runt det här att det känns ju inte som att det liksom är, är framtiden med betalvägar. Så att han kör en Guardian-modell nu istället. Du kan alltså välja att stötta honom en en månadsinbetalning men allt innehållet på Boktok kommer att ligga öppet och gratis. ser, det händer mycket med affärsmodellerna idag. Superspännande. Det här var En sak idag Nej, jag kan göra med Joakim Jardenberg. Kommer ny imorgon. Häng på!